Ja, vänta, Vicky, okej, vi tittar Vicky, okej. Här, okej, vi tittar. Du säger att du laddar ner spel, men om du gör det så skulle det stå att du var online. Men är du online? Nej, Vicky, nej, det är du inte. Och vet du? Du påringade mitt piratgubbe. Och du skrev nyss att du gick off, det står att du gick nyss offline. För det betyder att du ljuger fucking bitch. Except all shit, Vicky. Starta bara matchen, ja jag är redo. Blir redo, starta den här fucking matchen. Gillar du hur det ser ut? Vicky betray oss. Ja, din gubbe är cool. Vicky, ska jag vara den här kaptenen eller ska jag vara... Jag vet inte, bara kör. Full screen apply. Men bara för att du kompletterar spel betyder att du kan köra om det. Här, så. Vart ligger ändra... Hur ändrar man sig till first person? Kontroll H. Fan vad krångligt men jag vet. Let's do this. Jag vet inte. Och Vicky, du fucking bitch, vi kan inte lita på det längre. Jo, jag kan. Du skämmet, herregud. Victor. Bara kör inte med er, för det tar, alltså... Victor, vad ljuger? Du blev kvar! Du blev fucking busted, vi drar till resort. Du blev busted! Varför är vi inte offline då? Adrian, dra till resort! Adrian, dra till resort! Det ligger längst åt höger, hörna. Det var offline, dra inte till resort! Dra inte till resort! Vi drar till, hit! Dra till mig, Adrian! Shit, vi kommer fucking där, vi måste köra gliderpack, vi ska köra BMX, vi ska köra grappling. Vi går till Arthard City, jag tror inte att någon går dit. Ska vi gå dit? Jag ingen går dit. Så ja, jag går lite högre upp. Här. Vi tar gliderpack. Jag tog också det. Ja. Click on the map to choose your starting point. Gå online just nu, då 5 sekunder på reklamen. Nej men fuck, så regnar det självklart, vad fan är det för bullshit? Anime tjej, kontroll H alltså. Agator, vet du bara... Jag bor ju on this grind, jag ser... Gå inte in och spel, okej? Jag bara säger gå inte in i spel, Vicky, det är okej att berätta om att du, din VR addiction, okej Vicky? Vi kommer till Charles för dig. I watched something else. I watched the porn. No, I watched... Someone was a bit horny. Alltså Adrian, jag har 2 sikten, så om du vill ha så skulle du bara komma till mig. Vad har du? Jag har red dot. Yeah. Okej, ja vänta, jag ska bara luta klart tills jag kommer. Var försiktig, det är en annan snubbe här också. Vad fan är recon drone, jag vet inte. Åh, det är någon här, när jag kollar så är jag ingen. Ja, det är en kille på kartan. Jag såg han. Vi droppar den här. Så. Jag hittar en attachment här för AR då. Ja. Det ska jag bugga upp och titta. Jag kanske borde höja mer. Oh, MK12, okej, okay, det... Jag har 2 vapen, vilken är bäst i frågan? Setting... Smaller på högt. Jag tror att jag höjer faktiskt. Ja, vi droppar den här. Så. Okej... Okay. Ah, jag har också holographic. Nej, jag hittar fucking... Är det en sniper? Ja, det ser ut som en sniper. Men grafiken är ändå ganska bra. Jag vet inte vad det är för vapen, men... Ja. Coming in! Nej, jag hittar 2 timescope. Och var det X för att ringa när de var? Ja. Mer skott. AK-15, AK-47. Går jag av här utan... Jag gick inte av det här fallet, va? Ja, jag gick in i first person nu. Så, okej.
Alltså Adrian, jag kom då. Jag ger sikten. Jag tror att du slutar med mig. Jag ska bara ta upp det vid tredje vapen. Ja. Jag har ingen helmet. En E. Oh, det här är Black Ops 2 vapen. Adrian, come my friend. Yes, brother. Ja, du, okej. Vad är det för vapen jag inte behöver? Jag hittar en till AR. Kompisar ändå då. Så. Oh, en AK. Vi har en AK. Vad är det som droppar den? Okej, här. Jag kan tacka, jag tar bort. Här är siktet. Nej, vänta, jag droppar fel sikte. Nej, du, det är inte. Så, jag har ingen här. Sikte längre. Vad är V? Vad är VKS jag hittade? Och där gör jättemycket damage. Shit, det är max damage. Okej. Oh, fuck. Vi gör. Ta med, du måste ju vänta ett tag. Nej. Nej, vi tar inte det här. Red dude. Nej, vi är ingen. Det är bra. Aj, fan vad smart att vi kill. Men vad försiktigt. Jag sa att inte, jag såg att de var snubbar här. Ja. Jag har flashbangs. Ja, jag ska fucking flyga till andra huset. Fuck. Ja, du, Adrian, kom ihåg. Tryck inte neråt här när du flyger. Så för då åker du neråt. Nej, det vet jag. Jag ska bara kolla om det är säkert. Jag råkar pinga. Sniper. Jag råkar pinga det. Det är en gråsa. Ja, det är säkert. Jävlar. Det finns en... Det finns en bulletproof vest där om du har. Nej, jag behöver inte. Nej, vi ser sick ut. Om jag såg oss på något. Adrian. Manage ditt inventory. Och vad gör du? Ja. Du kan ju bara hoppa ner och flyga. Nej, jag vill bara kolla om jag visar något. Okej, ta det like. Ja, yeah! Jag hoppar av hela saken. Men herregud, jag råkar alltid. Varför går du åt det blåa? Jag ska bara... Okej, så. Parapapa. Okej. Okay. Då kan ganska högt. Finns det inget här? Hej Victor. Mm. Hur mycket är det nedladdat nu? Är du 43? Va? 43 står det. 43%. Ja. Man play som phone games in the meantime. Oh shit, jag dog nästan. Så, tappade han. Phone games eller phone? Phone. Hey, jag har en bil, jag har en bil, jag sitter och killar, jag sitter och... Men åh, min mus fucking fastnar hela tiden. Jävlar. One Piece Treasure Cruise. Behöver hjälp. Jag kommer, Adrian. Var försiktig. Nej, en bil kommer. Ja, det är du. Det är jag. De är på radhuset där vi var förut. De är där borta. Men är då? Ja, men de är... Okej, så en är där borta där jag pingade. Och en är där. Fuck, va? Oh, shit. Chapur! Men vad fan gör du? Alltså, jag ser åt... Chapur! Jag kan inte svara. Jag vet inte vad jag gör. Fuck, jag är så jävla dålig. Jag borde inte använda sniper ner. Jävligt, jag får se hur det gick ur. Det är bådas fel. Vadå, nej du sa. Vadå, dog. Nej, det är liksom... Jag sa det är mitt fel, för jag tänkte att landa på taket, men min gubbe missade typ en millimeter. Du kunde inte landa på taket, det är så här då. Hur mycket, Victor? Nu är det 45. Just ask me. You gotta be shitting me, dog. Alltså fan, klockan kommer vara klockan 10 innan du... Är ni här på skolan, boys? Tagga läxor. Ja, tagga teaterskolan. Vicky, du är faktiskt mobbad. Vem går på teaterskolan? Om allt att gå på, går du till fucking teaterskolan. Nej, för jag vill ha en bra karriär. Mm.
Du vill ha en bra karriär och du går på teater. Vad annars ska jag göra? Är du dum? Det är där minst successful del. Det är ju skolan man är om du... Selection begins in 3. Vi måste sammanställa den, sammanställa. 1. Det här tränar ju som man får bort en nu rack. Glidepack eller BMX? Glidepack. Nu glidepack. Det är mycket mer help. Man lär sig ju memorize and fix it. Victor, du vet att man inte, du vet när folk kör teater, de memorizar inte hela texten. Du vet att de läser en del, och sen så kör de den delen. Sen dippar de och sen läser de andra delen. Eller hur? Det är därför de går ut så delen, de kan. De går ut att byta om och sen läser de. Det finns inte direkt en aktorskola, vet du va? Jo, det finns det. Aktorskola? Ja, acting class, acting school, ja. Du går ju på teaterskola. Se när vi börjar, Adrian, för jag har... Vad är det för dum IQ-svar, Victor? Se när vi börjar, för jag hämtar, vad jag heter börjat. Grapes. Jag börjar. Fuck, det här är fan många. Alltså... Victor, du är verkligen ser IQ. Skulle någon hoppa, du sa, vid, hoppa någon vid? Du sa legit. Det hoppa finns ingen teaterskola, och du går på teaterskola. Alltså... Nej. Det första skådespelare som jag vet bättre har gått på teaterskolan. Ja, har det gått bra för dem? Men det betyder inte att de är fucking no life. Du måste tänka nu att bara för att du går på teaterskolan så får inte du släppa skolan. Nej, jag ska inte. Vad fan pratar du om nu? Teaterskola är dåligt. Så här lät du när jag sa till dig att du sa det är det enda sättet jag kan vara såhär framgångsrik, komma någonstans i livet. Och då sa jag till dig, skolan är där man kommer. Du bara, Nej, skolan hjälper inte så mycket för att vara ärlig. Vadå, det inte hjälper dig så mycket? Det hjälper inte så mycket. Varför? Du lär dig inte saker som du borde lära dig. Du lär dig matte som det är matteteknik som du kommer aldrig faktiskt lära dig använda. Bara ta fram en jävla miniräknare, alltså. Sant, men du vet väl att det är inte bara, vi lär oss inte bara sådär. Ja, historia, vad fan ska jag bry mig om det? Historien är för att vi lär oss vad vi har gjort och varför vi inte ska göra om det längre. Eller saker vi ska göra och göra. Nej, inte det är samhällskunskap. Det är samhällskunskap. Det är samhällskunskap, teach kids not real. Samhällskunskap, det handlar inte om... Men alltså, vi har det inte exakt något om moraler. Okay. Historia handlar inte exakt om moraler, det är bara saker som har hänt innan. Ja, och sånt saker vi inte borde göra, till exempel. Saker som vi inte får göra, så jag tror inte... Det är inte samhällskunskap för det. Det är ju såhär lagen och allt. Ja. Så jag tror inte att... Saker vi inte borde göra, eller ja, det, jag tror inte att du behöver lära dig historia för att lära dig. Där. Jo, ett enkelt här. Ja, jag kommer, vart är du? Jag undrar om. Tyvärr så har jag ingen charge. Han har en grappling hook. Tyvärr så har jag ingen charge sak, så jag kan inte göra något. Fuck, kan den charge upp eller? Vad så är de? 50%. Where are they at though? Genom han är här så på. Men vart är det här? Men jag pushar inte långt bort det här. I don't see you, so... Då får du se jävligt på dig. Vart är de här? Men vart tror du jag är, Chapur? Jag frågar vart de är. Om jag håller på att kill någon, varför är jag på det här stället? Varför är men vart i det här området? You know. Is my question. Vad fan shotgun fucking oh, nej, det var nej. En shotgun hade x4 sikte. Det är lite onödigt. Adrian, behöver du sikte? Jag har red dot. Det jag behövde hjälp innan, men fan inte längre. Nej, behöver du sikte, inte hjälp. Jag
bry mig inte om ett jävla sikte, mannen, när jag var på dörr. Varför att du inte bryr dig om sikte? Du kommer inte få hjälp. Varför skulle jag behöva ett sikte när jag är död? Du är inte alls död. Jag kommer att dö när som helst, man. Ja, men ta siktet så du kan... Ja, det ligger i sikte här ändå. Jag behöver inte sikta. Hej då. Scanna. Han är här, någonstans här. Där jag åker runt. När du hittar han så kommer jag åka till dig. Nej, för jag kommer inte se vart den är. Hon är. Ja, men jag kommer höra skottet, då kommer jag åka till dig. Jag vet inte, du har till din mamma då. Mm. Jag tror... fan, jag vill bara döda någon. Alltså inte på riktigt, alltså på det här spelet. Men... Ej, vad fan! Är det en grappling hook? Vad fan, jag vill bara ta en grappling hook. Du är mycket fucking coolare, det säger som Spider-Man. Dock den är inte long range. Men man kan väl använda den hela tiden, eller time, eller en limit. Jag tänkte jag har sikte. Då tänkte jag ett sikte. Ah, för jag... Har du en sniper? Mm. Va? Jag har 6 euros. Ja. Varför sniper du har? Mossinaga. Det heter Mossinaga. Jag har 6 euros. Jag har en sniper. Vad ska jag göra med de 6 euros? Chapur! Det är sniper. Var försiktig. Ett... Är det 2x eller 2x? Nej, det är ett skål. Jag kan inte ta bort sikte. Jaha, men samma ting. Har inte du dead by dead? Nej, det sitter inte. Vem? Har inte ni det? Jo. Spelet är jättebuggigt. Och killers, det är mycket, alltså spelet... Jag vet inte om jag försöker säga så. Det är mycket enklare för killers. Battery low. Ja, men om du suger, annars är det jävligt... Spelet laggar också jättemycket. Jag har inte experienced lag. Ja. PS4 ja, men inte på datorn. Datorn aldrig. Jag har kört på PS4, datorn, jag har bara kört på PS4. PS4 är Windows datorn, så det är bättre, men det beror helt på dig faktiskt. Och din där, så fuck. Jag får tugga på jävla fucking tugga mig. Har sin öppen lunga som gör det. Det var 30 personer kvar, fan. Ja, vi ska ska döda en kille om... Var det? Det är ju Chapur. Ja. Chapur, du har inte det... BD på PS4 eller PC? Jag har det på PS4. Men inte på PC? Nej. Jag tror inte heller vill ha PC. Jag skulle inte vilja köpa det på PC heller. Så. I'm buy the game and I'm up play. Jag gillar inte Dead by Daylight så mycket, jag bara kör det. Alltså när jag körde också var det ganska tråkigt. Det är mer som ett spel man not kör. Not gonna lie, det var fan jävla Garry's mod. Slash hur rolig är läskigare än fucking Dead by Daylight, alltså. Jag förstår inte hur det är möjligt. Fucking Slash på G-mod. Nej, men vi ska bara köpa det för att köra med demo. Vad sa du? Han köper det för att han vill köra Stranger med Things still, Stranger Things DLC kommer komma på Victor idag. Ja, jag vet. Ja, den här monsterrätten som sa yeah. Fucking... Jag vet inte varför folk bryr sig så mycket. Oh my god, Stranger Things! I'm like... Har du sett Ghostface-trailern? Den är så jävla sexy. Ghostface är en... Nej, men trailern, alltså uff, du vet jag i alla fall. Men alltså, han ska köpa en jävla kniv och sen... kanske ska han såhär titta så är det såhär... Kniven borta och sen... Blod på det, ja jag vet. Ja. Och sen så kastar han pengarna sen när han går ut, fan det är en bra trailer. Men jag önskar att grafiken var lika bra som cutscene, alltså trailern så här. Ja, men det är för att de är inte väldigt bra som gjorde spelet, de har ju... Alla säger att de har gett upp redan. Det känns som att de inte har något. Vi är så uttråkat, jag har ingenting att göra på. Det här spelet bara går runt och vi bara hoppar inte. Alltså, look out.
Nej, jag tror inte att folk. Ingen är här. Jag har sett folk komma. Ja, den är smog. Ska vi gå dit att vi lägger den då? Jag vet inte. Nej, alltså vi går upp dit här. Hur lägger man så här sak? Du menar där? Ja, hur står du? I'm big brain. Nej, vi kommer inte komma upp dit. Jag tror inte att vi bara hoppat här uppe, men ja. Vi kommer ändå kunna komma upp dit. Ja, kan man komma till toppen ifrån, alltså längst upp? Ja, det kan man, jag tror det. Ja, man kan se fönstren även så. Kom igen. Vi borde bara tagit bil hit och sen... Nej, det går mycket snabbare. Nej, för nu kunde vi bara hoppat in. Someone got free. Men, I really like Dead by Daylight. Ja, alltså du gillar alltid dåliga spel, vilket Not Gonna Lie. Alltså, jag menar... Inte alltid, men mest... Dead by Daylight, det är ju lite det här spel kan man inte säga. Det är mer om hur folk tycker om det. För att, om du gillar skräck, och du inte jag gillar skräck, det, men alltså, fucking Gary Smog. Men du var stressad. Eller att du var stressad, sådana saker. Jag menar, go ahead. Alltså jag menar, det är perfekt spel. Vad heter det spelet såhär, som Friday the 13th? Är gjort för en viss speciell folk. Och därför jag inte kan säga att någon är dåligt. Okej, vart fan är den här droppsaken då? Har den redan landat ner? Den är ju den här orangea. Vart är den? Är du blind? Ja, jag ser inget. Ja, ser du inte smoken? Nej, ja där. Med trädtäck... Nej, jag ser ingen smoke. Vänta. Så Poro, you actually blind? Ja. Kommer nedladdningen? Fuck, jag är smog. Jag ser ingen rök. Nej, det kommer fortfarande vara långsamt. Kollar du neråt nu? Jag släcker om där borta. Ja, nu är du borta. Nu gick det exakt bort när jag kollar. Men var bara lägg en... Nej, men det går inte för att det smoken gick just ut. Nej, det vet jag väl var det var. Nej, no, för smoken gick... Oh, fuck. Smoken gick just ut. Oh, shit, va? Dick smoke shield! Du är så legit retarded. Hur fucking vet jag, man? Jag måste säga att det säger att det stod die sparat. Kom, han står ju bara still. Är han hög? Skriv att vi behöver skriva att ingen är här. Men han kommer. Han... No. Det finns ju en bil, varför tar han inte bilen? Han åkte hit med en bil, han kunde bara tagit den hit med han. Help me dog! Help me not to miss! But when I get dead by the dead, you wanna play a match, Adrian? Adrian, look at what you see, do you enjoy what you see? Nej, jag gillar inte anime. Porr. Det är inte anime gillar mig. Det var konstigt. Ej, jag har en medkit. Det är som att kolla på en cartoon. Revive, spara. Vi dog helt i onödan. Men om jag var en youtuber, alltså det ska vara så konstiga saker jag och mina kompisar snackar om. Bara, de hör, så för jag har så många videoklipp nu, så kan jag bara använda dem jag vill. Nej, men jag typ raderar mina videoklipp. Oh, hej! Det är saker. Exakt, det var exakt vad jag var thinking, bro. Bro, I'm in a... Chial. Men hallå, har den landat den ens? Oh, en rocket launcher, my dude. Nej, Adran, ta inte allt, snälla. Ey, fuck you. Spara lite åt mig, okej, så. Jag har en rocket launcher. Ey, yo, I'm just a nigga with rocket launcher. Men fan, det finns ingenting som jag behöver. Who wants this smoke? Jag har två 4x scopes. Aj. Who wants this smoke? Bulletproof vest, då. Okej, kom. Vad ska vi nu då? Hallå, ta high ground, för folk kommer fucking döda. Ah, fuck, vi har fyra personer på oss då. Titta bakom oss. Så inga kommer. Vi går upp hit. Och sen om vi inte ser några så får vi bara chilla här. Varför hoppar du? Det är ju mycket.
hoppar du? Nej, inte CSGO! Förlåt. Kan jag teamkilla det här spelet? Nej. Fan. You would have been absolutely domed right there. Bara leta efter personer här. Ser du? Om du inte ser någon, titta fortfarande, för folk kommer komma så springande. Hallå, du! Jag tycker att vi borde gå upp dit. Sen. Don't you agree? Är du en feminist? Nej, just det, vår musiklärare är feminist. Hallå, hallå, ska vi inte gå dit då? Jag tror vår musiklärare är feminist. Vi går dit, vi går upp dit. Okej. Okay. Jag tror musiklärare är feminist. Den jag har. För att hon är ditt sådär. Hade... kan få något som är fucking alltså. Superior, I know. Jag är superior, she, jag menar, she is best. Jag är också superior vest. Enhanced superior bulletproof vest. Jesus. Ja, hur dog den där andra snubben i min fråga? Hur dog han? Han bara dog. Han var inte smärd oss. Asså, vi är inte inne i cirkeln. Hur långt är det? Oops, I'm a bit sneaky, aren't I? Jag är så smart. Du vet så, om man tittar uppåt här medan man klättrar upp i steg så kan man se trosorna. Det är så! Jag är fucking cool. Du är en pervert. Jag vill inte råka hoppa ner igen, vi är försiktiga den här gången. Chapeau, du är perv. Adrian, okej. Okay. Gå inte hitåt för man kan inte använda sin sak. Vad händer då? Men vi kan inte använda vår sak. Fan, vi behöver inte sniper. Ja. Du, hallå, vart andra snubben? Han är inte nära oss, kan man säga. Nej, shit, hörde bilen. Ser du? Ja, där, han är där. Han vet ju inte vart vi är, så vi kan bara skjuta mot dem. Ah. Jag sköt någonting på hans. Om du använder rocket launcher så skulle du fucking missat och döda. Kolla, du skulle ha träffat träbiten här och dödat oss två. Det är säkert faktiskt. Okej, vi hoppas snart. Vi använder E, vi flyger upp, okej? Okay? E, vi måste använda E, mannen. Vi vill komma långt. Jag tror att vi borde skynda oss framåt, för vi har... Att lämna vår Make vän... Make money, ja. Att lämna vår vän är inte så smart. Okej, okay, ready? Men nej, vi stannar här när det är typ en minut kvar. Nej, för då måste vi...